Nej, du var inte hemma förra året. Vad fan gjorde jag förra året? Jag kommer inte ihåg var du var någonstans förra året. Det är nyårsafton! Jag måste ju filma er lite också. Har ni redan puffat? Nej, vi måste kolla när vi puffar. Vi har väl egna jävla fyrverkerier här. Vi måste puffa den. Jag puffar den? Ja, så att det smäller om korken. Vi väntar på puffen. Smack bara. Kom igen då. Vad fan? Sätt den mellan benen och dra! Ja, ja, ja! Woho! Det är fint värre liksom. Stackars alla djuren. Alla gnäller så jävla mycket när man smällar och fyrverkerier på nyår. Ja, har ju för fan ett helt år på sig att träna. Det är jävla snäll. Gott nytt år! Gott nytt år! Alltså jag tycker du... Gott nytt år! Gott nytt år! Gott nytt år! Ja men vad fan måste du lysa mig i ett... Nej jag menar såhär... Njam njam upp! Lajva min hur jag ser ut då. När jag... Och där har vi Starren of the night! Kolla jag har inte ens spytt om mig. Jag har inte hunnit. Och så lite stövlar. Ja, visar lite ben nu. Ja, visar lite kött. Bättre ja. Kan du. Yay! Gott nytt år! Gott nytt år! Gott nytt år! Gott nytt år allihopa! Så gjorde man när man drack champagne, ja. Man får väl offra sig lite. Hon gjorde ju det. Det var inte gott. Jag vill ha min saftpack. Ja, men hallå.